Ja, god eftermiddag bloggen. Det var Jimmy här igen. Eller kanske jag ska säga igen. Jag har redan spelat in den här filmen en gång. Det här är lite så här, blir lite déjà vu-känsla för mig. Min gode kompanjon Dave Longcake som brukar vara mästerfotograf annars så här. Tabbar sig rejält. Den lilla grisen. 28 minuter åt helvete. Grym video. Tills runt 8 minuters-strecket så tänker David att nej, nu har folk lyssnat färdigt på den där. Sen trycker han dit tummen och han håller den verkligen där hela jävla filmen ut. Det är inte så att man hör att det liksom såhär, det sprakar lite, han flyttar runt, utan det är palldoft i 18 minuter. Helt ofattbart. Så nu får vi göra den här filmen igen. Jag har redan skällt på honom tillräckligt här nu, så nu får det vara bra. Men, vad jag gjorde var att jag skulle visa en skön unboxing, jag har redan skurit upp den nu. Det är åt helvete. Men, jag vart helt förvånad, jag vaknade i morse, brevbäraren kom och så skällde till och undrade vad fan det var pågick. Dampningen var tungt i brevlådan, sprang ut, det var ett paket från knivbutik. Och jädrar vad snabb de är på att skicka grejer, det är helt ofattbart. Tobias, jag trodde den här skulle komma imorgon. Jag var helt övertygad om det. Och sen damp den ner idag. Jösses. Ja, ni är grymma på knivbutik. Och det som var i den här, jag dessutom använder min nya underbara gräshappa. Och inte honeybee. Precis som jag sa 18 miljarder gånger förra videon. Jävlar. Ja, nu svor jag, men jag vill ta kraftuttryck nu. Jävlar. Vad vass den här är. Alltså. Det här är ändå ojämn, liksom frigolitliknande papper med plast. Det här är redan döden för mig. Nu sitter folk bara, gud vad du slöar ner kniven nu. Gud vad du slöar ner den. Ja, det gör jag. Men. 8CR 13MOV. Kinas stål jämförbart med AUS-8. Bra stål, så att jag menar, det tar 2 sekunder att få den där vass igen. Så nog talat om det. Sylvass kniv. 199 kronor, jag kan tycka att det är lite pricey. Det måste jag faktiskt säga. Den är ju, och det är ju ingenting emot Tobias naturligtvis och knivbutik. De har ju så bra priser de kan ha, de är ju billigast överallt liksom ändå. Det är naturligtvis Spyderco som tar mycket för dem. Och jag tycker att priset för den är lite väl steep. Men det är en trevlig kniv och man känner ju när man öppnar den liksom att den slår ju upp med distinkthet liksom. Man känner att det är kvalitet. Ingen liksom sån här Lisebergkniv liksom, du får ett ägg. Funny Bunny heter jag och jag är så god och glad. Vill du ha en liten grej? Stoppa 5 kronor i mig. En sån. Utan det är lite bättre än så liksom. Så då vet ni. Jajamän. Men det som var i alla fall i det här paketet. Det går bra det dig Longkick. Var ju en till beigebåge. Och sen var det en rolig liten detalj där också som jag drog som också David förstörde för mig här. Och det var mina små voices som jag gör ibland när jag är exalterad. När jag sa det, när jag skar upp den här med den här så sa jag att jag är likt en kirurg med sin skalpell. Och drog den lite fint här, bara för att kontrollera den. Jag såg också, som jag också sa förra gången, direkt att den här var superskick. Så vi tar ut den. Coatingen på de här. Ja. För att uttrycka lite engelskt, it's basically shit. Den sitter fast där den vill sitta, lite grann. Den är riktigt dålig. Den här var ganska bra. Den här, not so much. Här är det släppt innan jag ens har börjat använda den, så hej då. Ja, sådär. Så att det är slarv. Men, den var kanonfin. Det går inte att få någon fokus naturligtvis, men man kanske ser den bredvid mina pretty eyes. Kanske syns bättre då. Den här spetsen är i alla fall super skarp. Skarp. Super sharp. Vass som fan. Spetsig. Skitfin. Det här var dessutom den vassaste av de tre jag hållit i än så länge. Den var galet vass faktiskt. Jättefin. Perfekt. Och när vi ändå är inne på de här beigebågarna så gör vi så här. För att fira nu mitt 100:e inlägg. Det låter så otroligt patetiskt lite när man säger det sådär. Men faktiskt, det känns som igår jag startade den här lilla bloggen.
Jag sa till min sambo, fan, vi borde fan dra igång en liten knivlag. Jag tycker det är roligt att låta munlädret glappa hela jävla tiden. Och sen kan man ligga dessutom och snacka om något man tycker är kul. Och sen finns det folk som tycker det kan vara kul att lyssna roligt på det ibland. Så vad fan, varför inte? Så för att fira det här lite grann så tänkte jag så här. Att jag tänkte lägga ett litet Jimmy Custom Workjob. Jag höll på att säga något helt annat där faktiskt. Som är lite X-rated. Så jag skulle inte ens säga vad jag hade tänkt säga. Men! Custom Blade Job i alla fall. på den här rackaren. Det jag ska göra är, och planerat att göra, är helt enkelt att slipa bort all coating från... Ja, härifrån och ner, precis där blad där äggen egentligen börjar. Härifrån hela vägen ner. All coating, jag ska polera upp den här så den blir så blank så att du kan se den från månen. Jag har faktiskt lyckats ganska bra med det. Jag är faktiskt hyfsat duktig på att börja bli bättre och bättre på polera upp stål faktiskt. Jag är ju en riktig amatör naturligtvis, men jag tycker det är kul att små dola faktiskt på amatörnivå. Det är faktiskt skoj. Speciellt när det blir bra också, och dessutom när andra tycker att det blir bra. Vad fan, då får man ju klappa sig lite på bröstet tycker jag. Just det. Bort med coatingen, behålla coatingen här som sitter där den vill sitta. Sen har jag tänkt att sätta en liten paracord wrap på den också fram till parerskyddet naturligtvis. Typ till hit. Vad fan håller jag på att peta med den där? Det ser ut som en jäkla isprinsessa. Härifrån upp. Paracord wrapa något schysst handtag så att ni fortfarande har tillgång till fingerchoilen och möjlighet att helt enkelt plocka ut den. Jajamän. Så att jag tänkte göra det, plocka bort coatingen, snurra handtaget. Sen tänkte jag faktiskt skänka den här till en lycklig, härlig läsare. Nej, gud vad töntigt det lät. Det här är naturligtvis ingen giveaway of the century, naturligtvis. Det är en 300 kronors neck knife från K-Bar som dessutom var fubar när jag fick den. Och knivbutik, grymma de är. Jag hann inte ens fatta att det skulle komma någonting så smackade ner i lådan liksom. De är grymma. Ni vet att jag köpte en knivbutik hela tiden, men alltså, de har jättemycket bra märken. De är ju CP. Varför säger jag sådär för? Alltså helvete så korkade jag. Ja. Jag är lite knäpp i huvudet bara att prata som jag gör på fyllan med mina kompisar. Nu får jag skärpa mig och hålla lite höjd här inne i det här. De är helt vansinnigt grymma på att leverera och leverera snabbt och sköta kundärenden. Och det ska de ha galet med cred för. Så tusen tack för den snabba leveransen. Någon härlig läsare som utmärker sig på något speciellt sätt på bloggen under en vecka fram till nästa måndag. Jag tänker inte säga vad det är för datum idag. För jag håller aldrig koll på det. Fast nu vet jag ändå vad det är. Men jag tänker inte säga det. Så titta när den här videon lades upp. Och så räknar ni. Nästa måndag blir exakt så. Då kommer jag dra en liten vinnare. Jag kommer att kontakta en person som har utmärkt sig. Liksom varit med i bloggen. Hållt sig aktiv. Eller liksom engagerat sig helt enkelt. Kommer få den här. Free of charge. Hemskickad i brevlådan av moi. Förhoppningsvis blir den ganska cool också och lite unik. Ni får den som ni ser den här med de här lite strapparna. De är lite elastiska så ni kan sätta dem runt armen när ni springer ut och leker ninja på kvällarna eller något. Inte vet jag, det ser ju ut så här. Man ska ha den där eller typ här. Typ som James Bond. Hade inte han den här gumman? Typ i Thunderbolt. När han hoppar upp bak i tysken. Ja, jag håller ju på att filma här, jag glömde bort. Ja, någon får den här rackaren med mig i alla fall. Så, någon lycklig vinnare kommer utse nästa måndag. Får den här godingen. Free of charge. Unto the knives. Ni sa att jag kunde till och med klappa så här utan att jag direkt filma upp lite grann. Så jävla skarpt. Nej, mitt ansikte lite grann. I alla fall. Det känns mycket, mycket bättre i axeln. Måste jag säga. Jag har börjat sluta med mina meds. Det kanske märks. Min lilla ADHD börjar komma fram. Och det är inget hån eller någonting mot folk som har det. Jag kanske har det. Och jag beter mig många gånger som att jag har det. Så det här är ingen judgment. Alla med på det? Perfekt. Mycket bättre känns det i armen. Det ska bli skönt att slippa alla piller. Jag vill inte gå in på jättemycket detaljer. Men det är lite problem med toalett och sånt. Ni kan räkna till resten själva. Så det ska bli skönt att slippa det.
Och all heder till idrottsmedicin i Umeå än en gång. Och Magnus, är det Högström? Visst är det väl Högström, ja. Jag ville bara vara säker som fixade det här. Du gjorde ett grymt jobb. Alltså redan, jag ska ta stygnen imorgon, tisdag. Är det, ja, exakt. Och jag menar, jag är mer mobil i den här armen än vad jag har varit. Jag tror till och med förra jag gjorde illa mig, att säga nej, fan eller. Men sen i april. Så att jag känner mig fantastiskt bra. Det är jättemånga av er som läser och skriver på bloggen som dessutom har skrivit typ krya på dig och hoppas det blir bra med axeln, lycka till för operation och sådär. Folk som jag inte känner överhuvudtaget. Och det måste jag säga är, nu blir det lite känsligt här, nu kanske tårna börjar rinna. Så nu filmar vi ner här. Ta den här, titta på den här. Nej, faktiskt ska jag säga, jag höll på att bli blind av den här förbannade jävla exonblixten. Helvete, ursäkta att jag svär. Vet du skarp den där är jag glo in i. Jag ser fan ingenting. Åh, nu tappar jag tråden. Var var jag någonstans? Dave Longkick, det har folk hört rösten av, så det du kan yttra dig. Var var jag någonstans där? Axeln, ja. Jo. Ja, det var ju naturligtvis kudosen till idrottsmedicin och min bättre mobilitet, så att säga. Ja, känner mig kanon. Tydligen har han också lyckats, som han sa. Ska jag snabbvisa det här nu? För det här kommer gå mycket snabbare nu eftersom att du sabbar förra videon. Ja, precis. Så här ser ni mitt R. Eller vad säger jag, mitt R. Här ser ni den lilla operationslappen. Och imorgon tar jag stygnen. Och som jag såg det, jag såg faktiskt R som snabbast. Så han gått mellan de här jättegangstriga tägarna på tatueringen, kan man säga det. Ja. Så tatueringen skulle inte bli speciellt förstörd heller. Och jag sa det direkt när jag kom in första gången att jag skiter i hur tatueringen ser ut. Laga min axel liksom. Det är det enda som jag bryr mig om. Och de har lyckats. Tusen tack idrottsmedicin för att jag börjar kunna använda min arm igen. Nu släpper vi det här familjära bullshitet och återgår till verkligheten. Och Blades. Spyderco Ambitious. Där har vi den. Makalös Blade. Snart, alltså det blir snart en ny 10-platsare Hall of Fame kniv för mig. Helt otroligt. Igen, eller en Kina-kniv och en billig sådan som går in där Benchmade och Essek Knives och många andra ligger. Men alltså, titta, den här ligger i min hand. Du håller inte fan någon mick nu, va, David? Den är perfekt. Du håller... Ja, det känns som en förlängning av hela min näve. Den sitter så otroligt bra. Ja, men dina barnhänder. Ja, jo, de är jäkligt små. Så den sitter bra för mig. Så jag kan ju vara nöjd med det. Ha! Men, jag tror att den sitter bra i många händer faktiskt, den här kniven. Ofantligt bekväm. Samma fina finish som Tenacious. Utborrade liners. Får du någon bild på det? Utan att hålla fram micken? Det är skönt, det är gammalt nu, Jimmy. Ja, det är sant. Syns det? Kanon. Utbadade liners, samma fina G10, samma fina jimping, exakt och fin jimping också, liksom riktigt fin. Ja, den är ganska tung ändå, måste jag säga, för sin storlek. Och då räknar jag helt enkelt på hur mycket skäryta har jag i den här grejen jag har i näven. Hur mycket kan jag använda den till? Den här kniven väger faktiskt hela 86 gram, vilket är ganska mycket. Jag har mycket LC-knivar som är betydligt lättare än den här, det måste jag säga, som har större blad också. Men å andra sidan, jag håller för här så att inte jag blir blind, så ser ni att det är ändå det är mycket blad. Jag menar, jag kan säga utan att ha använt den här än att jag kan mer än väl tortera den här ganska ordentligt och skära mycket mycket prylar med den här utan att jag behöver vara rädd. Och att det är en lite tyngre kniv, det bidrar bara till hela den här solida känslan på kniven, utan tvekan. Kom naturligtvis rakblads jäkla vass. Låser upp starkt, stabilt, alltså ingen glapp någonstans, trots att jag bryter lite mer än vad man faktiskt ska göra egentligen. Så jag brukar börja försöka ta lite lugnare, men den låser upp jättebra verkligen. Storebrorsan har vi här. Kan ni få en liten snabb jämförelse bara, skillnaden på dem. Nu var den här så jäkla flottig. Tror jag putsade den förra videon, sådär. Så det är ganska stor skillnad på dem. Det är större skillnad än vad jag trodde.
när jag köpte den. För jag hade aldrig hållit den här tidigare, ska sägas än en gång. Den hade jag hållit i massvis med gånger innan jag fick den här med sambo. Visste mycket väl vilken kniv det här var. Men den här var fantastisk. Alltså den är så bekväm. Jag har sagt det till min sambo så många gånger nu att den är helt galet fin. Alla dessutom har lagt den här i näven på har sagt också vilken... Vilken liten pitbull ungefär. Det är verkligen så den känns. En liten jäkla jobbig jävel som nypser fast som Kaelsonen, du vet, som vi såg UFC nu sist när han lekte med oj, med gamle Bran. I alla fall, han bara liksom bara nyp vägrar att flytta sig. Det är vad den här kniven känns som. 400 spänn kostar den förvisso. 50 spänn till får du en storlek större och en hundring till får du den här. Men nu kanske ni tycker att det är så lite som skiljer. Här får du så mycket stål och mer metall. Ja, men det här är fortfarande samma dyra tillverkningsprocess i alla fall. Och dessutom skapa kanske en kniv som är bekvämare och bättre för den som har mindre händer, till exempel. Eller vissa länder som har lagar för hur stort, långt bladet måste vara. Och då måste de helt enkelt krympa bladet, men för att ändå bibehålla någon typ av styrka i den. Så då har du alltså över 3 mm. De säger 3 mm. Över ryggen här. Jag tror att den är bredare faktiskt på det här stället. Den ser dubbelt så bred ut som en Mora 2000. Om ni vet vad det är för kniv, så har ni lite att jämföra. Men jag har faktiskt inte mätt den, men det är så det känns. Så att den är ju bastant nalta. Nalta. Gud vad bonnig jag lät där då. Ja då. I alla fall. Snabbheten på den. Jag klagade lite grann i början att den var ganska stiff. Och det är alla spidercos i början. Men nu har jag hunnit leka lite grann med den här. Och nu, ni ser, den ville inte riktigt än. Liksom, den är fortfarande ny, jag har inte suttit och superlekt med den än. Ge mig 2 veckor till så kommer den här att lambada runt här upp och ner, kan jag säga. Utan problem. Men jag vill inte hålla på och leka något med skruven heller, för att den har låst sig så perfekt. Lite tough glide möjligtvis, men jag brukar inte vara leka så mycket mer än direkt i början, utan... Spyderco brukar sätta på ganska bra smörjmedel från början, så man brukar låta det sitta ett tag. Snabba grejer här kort innan byter kniv. Lite små jämförelser mellan de här två. Ni ser de här loggorna, de är skitfina fortfarande, även fast jag menar Battle Marks. De är helt intakta, superfräscha. Här ser man Spyderco 8 CR13 MOV och spindeln. Och samma sak här, men den här är mycket mörkare. Den är som guldgulaktig. Guldgulaktig, jag vet inte hur det där lät. Men ser man nu skillnad på dem? Ser man att den är... Du ser skillnad, visst? Ja, jag vet inte hur bra det syns, men jag tror att det kommer synas ännu mer i verkligheten faktiskt. Den här är, den är som, de har fått någon färg i den här laserrättsningen på något sätt, jag vet inte. Eller om de har gjort den här bättre kvalitet, jag har ingen aning. Men den här är mycket skarpare, och det tycker jag om. Det ser mycket bättre ut. Samma sak på den här lilla rackaren. Här har ni spindeln, den ser mer guldaktig ut tycker jag. Så ser vi det, namnet igen, 8CR13 MOV, stålet. Så kan ju Tobias från knivbutik få lite bakläxa. Jag såg att du skriver 8CR14 MOV. Det gör ingenting. Det här är en kanonkniv. Alltså, jag ska flytta klippet, det ska jag göra definitivt. För att den är ju magiskt skön redan nu, helt magisk. Men jag stör mig här naturligtvis över fingrarna för klippet sitter här. Om ni ser på min Tenacious så har jag satt det här nere istället. Så jag bär den. Just nu bär jag spets upp. Jag skiter i hur det sitter normalt. Men det här är bara för att jag vill ha den bekvämare. Nu när jag har den i handen så ser ni att nu har jag liksom den här ytan fri. Det är mycket bekvämare. Så jag ska flytta upp klippet. Det är det jag ska göra. Flyttar hit ner. 400 spänn. Det här är en fantastisk liten bastant pitbull. Kan varmt rekommendera den här kniven. För 400 spänn är ett klipp. Kort sagt. Det är en Kina Spyderco som räknas vara längst ner på stegen. Det finns i många ögon så verkar jag vara uppenbara mig som förmodligen som den ultimata knivsupernörden, det tror jag. Alltså riktigt, så kolla vilken jävla dåre. Alltså han köper fällknivar för 1500 spänn. Det är inte klok eller. Fattar man får nya DS-skor för det. Ja, men liksom, jag vet inte hur tugget kan gå liksom. Men tror det eller ej så finns det. Jag är ju ingen supernörd i det här sammanhanget. Far vi över Atlanten då får vi se nördar som lägger ut 8000 spänn på en fällkniv och sen får ta sig en korv liksom, har glömt det sen. Så ligger det till liksom. Det finns ett par länder Spyderco tillverkas i. Jag känner till 4 stycken: USA, Kina, Japan och Italien.
Någon får säkert rätta mig om det finns fler länder. Det var inte jag känner till i alla fall. Kina räknas av alla vara längst ner liksom. Det är crap. Jag tycker ändå att det är Spyderco övervakar ändå tillverkning av Spydercos knivar. De här billigare, Tenacious och Ambitious och Persistence och Resilience. Alla i den här serien. Och jag tycker kvaliteten är helt makalös. Det är en jättebra kvalitetskontroll och de kommer skitfina. Skulle det vara någon gång det är något problem med ett X, som jag tror är sjukt ovanligt, då kontaktar man Spyderco och sen har du fan en kniv i brevlådan innan du blinkar. De är fantastiska i kundtjänsten där så att säga. Så att trots att det är en Kina-tillverkad kniv, Japan räknas vara betydligt finare blades i Spyderco-linen, och USA som alltid ska vara så stora och starka anser att de har de bästa Spydercos. Jag vet inte, USA gör jäkligt bra Spydercos, jag kan inte säga något annat, de är grymma. Och imorgon kommer en till som grym jäkel, Spyderco Native, som ni dessutom ska få se en unboxing på. Så det här är inte skräp, det är en fantastisk kniv för 400 spänn. Finns det alternativ till den här? Ja, det finns det. Jag tycker den är grymt prisvärd. Nog tjatat. Nu ska vi faktiskt ta fram den kniven som är det vassaste jag någonsin har känt. Faktiskt i hela mitt liv. Och all hantering med knivar jag har haft i en fällkniv. Och jag menar, den här kostar inte mycket. Det är 700 spänn liksom. VG10 stål. Ja, det är Delica 4 jag faktiskt surrar om. Och det där var liksom en hint från en riktigt ybernörda. Ni andra bara, vad fan pratar han om? Det är bara ett VG10 stål. Det finns mycket bättre stål än det här. Jag har haft stål, ATS 44, de är lite äldre stålen som Benchmade använde, 154 cm, etc. Så det finns en del stål som är räknas vara bättre än VG10. Men det här stålet, just den här kniven, det här X-et, det kan ju naturligtvis skilja sig lite. Det här var det vassaste jag har känt i en fällkniv direkt ur låda. Ska jag nämna. Jag har sett känt knivar där proffs har lagt ägg naturligtvis. Han kört dem. Men jag har aldrig känt en vassare kniv från box någonsin. Ni ser hur försiktig jag är med äggen. Jag har stor respekt för den här kniven. Vilket jag borde ha. För jag kan säga så här mycket. Det här syns ju nu. Förra gången jag visade den här kniven för er så skar jag mig ordentligt. Djupt alltså. Det var sånt fint, fint sår. Så jag kände inte ens kuttet så att säga. Och märkte inte förrän sviden var avklarad. Oh, och innan ni började så här bombardera mig med så här amatörklant i liksom så här kommentarsfält, så vill jag bara påpeka att den här internetguden Nattenfans som alla höjer upp i skyarna, ja, han är faktiskt jävligt duktig. Han vet vad han snackar om. Men han har visat videos när hans Tenacious, When the Tenacious Bit Me, tror jag videon heter. Han skar av sig halva tumjäveln på den här. Och han är ju gammal jävla ex-marine soldier. Och hanterar knivar som jag låg och sög på tutte. Så att han kan ju en hel del så att säga. Men jag har stor respekt för den här kniven. Därför har inte jag lekt speciellt mycket med den här. Jag vågar knappt stänga den så här. Även fast jag vet att på de här Japan Spyderco, de är så otroligt bra byggda. Så att den faller inte bara ner på det, utan jag kan stänga den med en hand. Redan nu så tycker jag att öppningen är helt grym. Den far ut snabbt, säkert och solid. Ingen snack om saken. Men jag har inte lekt så mycket för jag är orolig att jag ska skära mig helt seriöst. Det här är helt jäkla blodigt kan jag säga. Svart etsad Spyderco-logga på den här. Jag har sett mer och mer på lite nyare Spyderco-versioner av både gamla och så nya då. Det är jäkligt snyggt. Man känner den inte alls. Inte överhuvudtaget. Man känner inte loggan alls. Varför upprepar han sig två gånger? Det lät som en hallå. Men om man drar fingret över en loggan på till exempel Tenacious, så känner man ju konturerna på trycket. Men det gör man inte här. Det är fantastiskt. Alltså finishen är helt syk naturligtvis. Den är jäkligt snygg. Den är verkligen Seki City som den här kniven är tillverkad i. I Japan är något knivmecka. De tillverkar, det är gamla smeder som bor där typ. Och de har stått och bankat stål i typ årtusenden där. De har tagit sån otrolig stolthet i deras hantverk. Och nu menar jag inte att det är där de här tillverkas. Det här tillverkas i någon svettig fabrik med ånger. Men de har väldigt bra kvalitetskontroll. Så att det här är en fantastisk kniv. Vansinnigt vass. Svartklipp flyttas på alla fyra sidor. Stålliners, vilket innebär att den är mycket, mycket starkare än vad en normal kniv med FRN-handtag brukar vara. Dessutom är linen också här utborrad för att även hålla ner vikten på kniven desto mera så att säga.
Hur ser det ut på våran tid? Bara så att inte skenar här. 25. Ja, men då ska vi börja. Jag är snart klar ändå, så att jag bara klart för idag, känner jag. Trots FRN-antagen så är den väldigt, väldigt lätt. Som jag sa, det kändes som att jag tog ut en tom låda. Men tack vare stålliner så är den otroligt stark, den här kniven. Den är helt galet stark. Väger ingenting. Låser upp stadiet som 17. Supervass. Ja, vilken guldkniv. 18 cm lång är den i utfällt läge. Väger endast 64 gram. Och bladlängden 7,5 cm. Sådär. Nu måste jag runda av. Men tack så hemskt mycket för att ni har följt min blogg. Och att ni har sett den här 100:e inlägget. Och jag vill påminna än en gång om min lilla giveaway här för... Den som utmärker sig lite extra, agerar på bloggen etc. under veckan till nästa måndag kommer att få den här K-bar Beshboga gratis hemskickade brevlånen av mig. Och lite modifierad med lite bättre skärpa, bättre äggvinkel och reparerad spets etc. Och ett litet handtag. Så, var delaktig, agera, läs, kommentera så kan den bli din. Ja, tusen tack än en gång för att ni följt min blogg. Det är sjukt skoj att ha fått så mycket kudos och så många som faktiskt har tittat på så kort tid. Tack så mycket för mig. Ha en fortsatt trevlig dag. Tja!